För de bästa FIFA coins och pointsen på marknaden, gå in på golda.com. Använd rabattkoden Trust FIFA för en fräsch rabatt. Boy. Vi har fått lite paket här, ser vi, som jag tror jag fått dem från att jag har kört The Journey, så vi får lite lånespelare, så det är väl lite chill så där. Vi får en målvakt italiensk och Marchetti. Helt ok. Fått ett till sånt där lite högre ratat, så vi ser väl en till målvakt från Portugal, Patricio. Sen så har jag kommit på också att jag har faktiskt en sån här kod som jag fått från att jag köpte Deluxe Edition, som jag inte har redeemat än. Så jag tar och skriver in den. Så där har vi väl den kirrad och klar. Men sen har vi även det här, tror jag har klarat av. Så vi hämtar de 300 coinsen och de där 150 coinsen. Sen vill man att vi ska byta klubbnamn. Så jag tänker att vi bara helt enkelt låter den här stå som SXI, har vi den på. Så vi bekräftar det så att vi får ett paket. Här vill man att vi ska använda något konditionskort, va? De saknar ju faktiskt lite, så vi kan ge dem ett sånt där brons bara för att liksom göra klart den challengen, eller vad man ska kalla det. Hämtar vi den belöningen, det blir ett bronspack. Inte det bästa, men det är väl i alla fall något. Kanske får några kontrakt eller någonting som man kan ha någon nytta av. Och här vill de att vi ska ge typ, om jag förstod det rätt, så vill de att vi skulle ge till en specifik spelare. Vilket ingen behöver, men vi, alltså det kan vi väl göra ändå, bara för att vi vill få klart med det där. Så vi har 74 konditionskort. Kan väl ge en sån här brons då. Nej, okej, han har redan maximal. Men då kan vi göra det efter matchen då. Så hans lag består väl av lite granna BPL-spelare där nere i backlinjen. Sen är väl typ turkiska ligan som hon har. Och där kommer han. Och jag vet fan vad han slår fel. Slå bort bollen helt från målchansen. Och där kan vi få bort bollen med Bernat. Slår in bollen där mot Dani Alves, som sätter dit 1-0 i 13:e minuten. Enkelt. Där har vi bollen på Sterling som skjuter utanför. Ajajaj, så där ska han ju inte missa. Så ja, Oxlade, tryck ifrån. Den är inre upp igen. Och snett inåt bakåt. Ah, rädda den. Som skulle avsluta till vänster istället. Se om vi kan spela ut honom här och hitta ett läge. Där har vi ett läge med Pjanic. Men det är en bra räddning av oss målvakt. Får en ny hörna. Tror jag är typ vår tredje eller fjärde i den här matchen. Oj då, den där får vi inte slå. Men han slår ju såna usla inlägg. Jag vet inte vad han håller på med riktigt. Det blir ett inkast för mig, så jag klagar inte. Men ja, man börjar ju undra. Det är ändå division 10, så man ska inte förvänta sig för mycket. Sterling då, trycker vi ner här längs kanten. Bryter in sakta men säkert. Och där får vi en straff också. Och där sätter vi dit en 2-0 sån. Perfekt. Och där har vi halvtid. Och yes, vi kan kolla på statsen här. Ser ju att det är jag som har övertaget. Även om vi missar målen del med våra skott, så ser man ju liksom, det är inga problem. Vi har det här under kontroll, så vi fortsätter likadant bara i andra halvlek. Och där är också Chamberlain. Avslutar i mål, 3-0 för Chivas Only 11. Enkelt. Oxlade Chamberlain sätter dit den utan problem. Fin liten löpboll där. Sån som sätter upp Oxlade Chamberlain. Bra löpningar tycker jag de tar. Och yes, inga problem. 3-0. Oj, hallå. Vilken jävla frispark. Tur att han satte dit den där. Emenike får returen rätt ut sig till ett öppet mål, så det är inte så mycket jag kan göra på den där. Så är den helt borta, och där har en fin löpboll på Oxlade Chamberlain. Och där släpper vi in ett mål. 3-2 står det nu. Alltså, ja, vi kan ju inte tappa den här ledningen som vi hade. 3-0. Bara typ några minuter kvar av den här matchen. Finns ju inte en chans att vi tappar. Vi får hålla i det här sista nu.
Och där har vi bollen på Song. Kom igen då och avsluta den i mål. Där har vi 4-2. Säkrar upp den här ledningen. Perfekt. Alltså han får in mål hela jävla tiden. Det är tur att vi har gjort fler mål än honom. Jag fattar inte riktigt hur det går till. Men 90:e minuten nu. 4-3. Vi kan ju inte släppa in ett mål till nu. Och där blåser domaren av. Vi håller ut i slutet. Men jag vet inte. Någonting är det ju som gick fel i vårt försvar här. Och vad det är vet jag inte riktigt. Men vi passar på nu att ge Dani Alves ett sånt här spelarkonditionskort. Han verkar ha mindre kondition än alla andra. Så då får vi väl klart den där sista grejen också. Så vi tar väl de sista mynten där då. Bra jobbat, du har klarat alla tränaruppgifter. Får vi ett guldpaket? Då ska vi se, vad får vi? En rare i alla fall. Mittback. Fransk. I Sevilla Kolodziszczak. Så det här betyder alltså att vi behöver få 4 poäng för att vinna titeln. Det ska inte vara några problem överhuvudtaget. Så här har vi vår nästa motståndare. Ser ut som en liten blandning av Bundesliga och Premier League. Han har full kemi, men det är några spelare som saknar lite linjer. Men i övrigt är det ett ganska bra lag. Vi har Costa där uppe. Vi har Gundogan. Han har en del bra spelare. Så vi får se hur vi ska göra för att bryta ner honom helt enkelt. Och vi släpper in ett mål direkt från Diego Costa. Ja, det är han som tog tag i taktpinnen i den här matchen. Och ja, vi måste hitta ett svar nu helt enkelt. Riktigt bra räddning av hans målvakt. Får en hörna där. Där och Son! Stolpjäveln alltså. Åh, han har så tur. Där och Ali. Alltså stolpen igen. Skojar ni med mig? Så ja, nu Sterling skjuter i mål. Äntligen 1-1. Det tog en jävla tid, men Sterling kommer till slut och sätter dit den. Ha vad fucking skönt alltså. Och där blåser domaren av matchen. Eller ja, halvtid blir det ju. Och som sagt, han har ett skott. Ett mål. Gjort ett mål. Jag har 10 skott. 4 på mål, gjort ett mål. Där har vi en fin boll på Dani Alves. Kan vi slå in den där? Ja, det var ju verkligen inte dit jag ville slå den. Vad i helvete slår han den dit för? Och där sätter vi dit 2-1. Fan vad skönt. Åh, jag vet inte vad han håller på med. Han ramlar typ över honom. På något sätt så trycker han in den mellan siler och stolpen. Jag vet inte riktigt hur det gick till, men jag bryr mig inte så mycket. För nu leder vi i alla fall den här jävla matchen. Får vi en straff eller vad är det som händer? Okej, vi satte en straff i förra. Han pekar ditåt. Skjuter vi väl ditåt då? Oj. Ja, bättre straffar har man ju slått i sitt liv. Nu kommer han här på anfallet och vi måste... Åh, det är så nära. Vi får inte släppa in nu. Efter allt övertag vi har haft och tagit tag i den här matchen så kan vi inte släppa in ett mål nu. Oj, oj, där går vi bort oss. Fan! Att vi ska släppa in ett mål mot den här jäveln. Alltså, seriöst. Går vi bort oss som fan. Helvete! Tappar vi 2 poäng helt i onödan. Åh, att vi inte kan slå han på jävla kontringar. Jag blir så jävla grinig alltså. Det är nog bättre om jag lugnar ner mig lite och lirar nästa match lite senare. Annars kommer jag bara förhasta mig och spela helt jävla kast. Så, vi tar och avslutar den här episoden här efter 2 matcher. En vinst, en oavgjord. Lite jävla BS som gör att vi tappar 2 poäng i den andra matchen, men så kan det gå. Men hur som helst, tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att lämna like, prenumerera på mig om ni inte redan har gjort det. Följ mig på Twitter och vi hörs i nästa video.